Så jag tror på Gud. Sen har jag en känsla av att den kommer bli mer, Gud kommer bli mer och mer närvarande i livet, i mitt liv. Hej och välkomna till podcasten Dagens Människa. Precis, podden där vi pratar med kända svenskar om Gud. Det är sommar, det är liksom fågelkvitter. Jag vet inte om ni hör det här utanför. Liksom. Ja, det är härligt. Och det är dessutom en härlig gäst den här veckan. Verkligen, Kalle Schulman, mediepersonlighet. Eller vad ska man säga? Han slog igenom när han och hans kanske ännu kändare bror Alex Schulman startade en sajt som heter Tusen Apor. En humorsajt där de var ganska vassa och elaka mot folk. Ja, precis. Och sen har ju fortsatt och kan man tycka kanske i alla fall delvis blivit lite snällare, även om man fortfarande sticker ut hakan och sågar folk ibland hejvilt i sociala medier. Och sen nu driver han ju ett produktionsbolag, Good Enough Media, och det var där vi träffade honom. Precis. Så vi ger er Kalle Schulman, eller hur? Då sitter vi här med Kalle Schulman i Good Enough Media heter det, va? Yes, kul, välkomna hit. Ja, men tack så mycket. Och det känns alltid lite så här när man kommer in i en så här proffsig poddstudio, så får man blir lite nervös nästan. Ja, men proffsig, den är ändå, du ser, det är lite trä och lite, det är good enough, ja, men, så att säga. Men här har de suttit ändå, Gårdinger och alla. Här sitter ändå många, ja, ja. Mycket skitsnack här inne. Är det så att man är ett handslag ifrån Zlatan nu? Ja, det är man nog. Det är man nog. Det är kul med att jobba med honom. Ja, faktiskt, ja. Vi kan berätta det för lyssnat. Kalle hade ju en jättesett och lyssnat klipp här. Var det förra veckan eller? Ja, exakt. Det kommer mer och mer. Jag gjorde en intervju med honom och sen kommer också, som sagt, den här podden jag kommer. Det är han i första gästen. Den blir otrolig. Där får man höra mycket om den personliga Zlatan. Där han verkligen slappnar av. Och det är så när ni åker runt så här. Så kommer man ju på något sätt innanför Sverige. Nu sitter vi också väldigt nära varandra, så nu är vi väldigt intima. You can men, run. Exakt. Men att de gör det med Zlatan var ju en sällsam upplevelse. För han är ju så stor på alla sätt. För det där är ingenting. Jag har fått med hur det kan hugga. Men så någon back är på dig under en frisback och väser vidare grejer till dig. Och du bara, det är ingen fara. Eller? Men jag går direkt på saken. Jag känner jag inget att förlora där jag är nu. När jag var yngre, då var man lite... men det blev mer obalanserat. Det kändes som att du fick bra kontakter. Att du hade ju någonting med det här, om man hämnas efter flera matcher på en spelare. Och var det Materazzi eller någonting som man hade liksom? Ja, exakt. Han, fyra år senare eller någonting. Fyra år senare, ja. Han bytte tre klubbar emellan och sen så åkte han ut på bår, Materazzi. För att Zlatan hade gjort det, eller hade åkt ut på bår själv? Ja, han åkte inte ut på bår, han skadade sig bara. Men sen han hämnades en sån här hundrafalt hämning. Men jag tänkte det, med den frågan, finns det något av dig där liksom, Kalle Schulman, det känns... Det här långsura. När man har följt det ändå i offentligheten, man kan tänka ändå att du inte är någon som glömmer en oförrätt i första... Nej, precis. Min självbild är nog exakt så, att jag glömmer aldrig, att jag skriver upp någonting i en mental svartbok. Men sen, jag tänkte faktiskt på det här om dagen, vilka jag har på min lilla svarta lista. Och jag glömmer bort allt. Jag glömmer allt. Och det är ju bra. Det tror jag är stort med glömska, att det är någonting bra. Det finns en mening med att vi glömmer saker, och särskilt att oförrätter att vi glömmer det. Det finns någonting jättebra med det. I kyrkan så pratar man mycket om förlåtelse och vikten av att förlåta alla människor bakåt. Vad tror du om det? Liksom, vad tänker du om det? Jo, jag har fortfarande inte råkat ut för någonting som är oförlåtligt. Men det som jag också har tänkt på är när man då har djupa konflikter med någon. Det har väl alla någon gång ibland. Och de allra flesta slutar med att det ändå blir bra. Det kan ta många år. Det kan vara en familj till exempel. Ett djupt bråk och sen 7 år senare så försonas man. Då har det gått 7 år. I onödan ju, eftersom man ändå blev vänner. Så det finns ju någonting i att ju snabbare man kan förlåta, desto bättre. Däremot så tror jag inte på en dopad förlåtelse, att man ska göra någonting som inte känns... Alltså som inte är äkta. Men förlåtelsen... Människor emellan och mot ens samvete och kanske mot Gud. Men det är ju bland det viktigaste vi har. Samvetet i stort är ju, för mig har det varit den största kraften. Att
undvika dåligt samvete i allt jag gör. Och vad går gränsen för det? För jag tänker, du är ju liksom, jag tänker att dina och mina gränser kanske är lite, alltså du har ändå liksom gjort, smackat till folk lite, ja, mer men, än vad jag har gjort offentligt så. Men jag har också tänkt på det. Vi, jag säger nu, inte kanske, att du är dummare, nej, än jag, för men, det, jag bara funderar om vi funderar olika. Men jag kanske har glömt det. Jag kanske, det kanske är min glömska igen där. Men vilka har ju då smackat till så hårt? Ja, jag har haft några duster sådär. Men jag har alltid sett till att om jag smackar till någon så ska det vara någon som är starkare än vad jag är. Är det så? Är du noga med det? Liksom? Ja, absolut. Mm. Alltså någon som är att gå på... Då går jag, alltså, om de tycker, om jag tycker att de förtjänar. Nu var det för sig länge sedan som jag hade någon sån här konflikt utåt. Men att de antingen har större inflytande, större kanaler eller större alltså påverkan på människor, så... Då är det deras jobb att tåla det. På samma sätt som det är mitt jobb att tåla det när någon går på mig. Mm. Man ska slå uppåt. Det är ju meningen. Men alltså, ledarna ska ju dras ner. Mm. Och det har jag fått smaka på själv. I den mån jag nu är en ledare, det är jag ju inte. Men folk som då försöker sänka mig. Och det är ju naturens gång. Mm. Du, det var väl någon sån incident för ett tag sedan när det var någon sån sociala medieprofil som gjorde en grej om din dotter Penny liksom. Ja. Och jag tänkte att det kanske är en grej som du hade kunnat gjort för några år sedan. Ja, nej, det hade jag inte. Jag tänkte på det. Och det var den kritiken jag fick också. Det här får du tåla, det har ju du gjort. Men jag tror inte att jag hade det. Samtidigt så borde jag ha hållit masken lite bättre i det läget. Jag borde inte ha visat att jag blev så påverkad. Men det är ju någonting nu för tiden att man ska vara så jäkla cool hela tiden. Och man ska visa att man inte ingenting bekommer den. Vilket jag tycker är lite tråkigt, för jag tycker att det kan vara väldigt befriande. Nu har jag haft mina duster också med Marcus Birro. Han har väl också jobbat för Dagen lite grann. Jo, men han har skrivit någon grej och gjort ett tv-program för oss. Och... Han har, ja, precis. Men han ska ändå ha cred, tycker jag, för att han är banne med ett blödande sår. Han har känslan utanpå, helt och hållet. Man ska ha respekt för det krävs lite mod att våga visa känslighet. Är det mer lockande att smacka till en sån person då, som man vet kommer liksom göra en så stor grej av det här, om du ska vara helt ärlig? Nej, det är det nog inte. Det är mer lockande att försöka komma åt vissa som absolut inte, alltså till exempel det enda pågående jag har som jag viktigt gräm, alltså som jag taggar i mig av det, henne, det är Margot Wallström. Och hon är en sån som, henne kommer man inte åt, men ändå så försöker jag då. Jag tycker till exempel jag tycker att hon sköt till exempel våra kontakter med Israel ganska, jag tycker hon förstör väldigt mycket. Hon har förstört ju, nu är inte det här något politikprogram, men 20 års uppbyggande av relationer försvann väldigt snabbt. Och hon vägrar på något, vägrar att lyssna på kritiken. Hon uttalar sig inte om kritiken och hon tar inte hon lyssnar inte på oss. Så det är liksom det som är mest irriterande, när det är lite så här som vatten på en gås. Ja, här liksom. Exakt. Mm. Och när de inte ens låtsas som att, när de inte ens svarar överhuvudtaget. Jag ser i alla fall till att alltid svara när jag får skit. Det är spännande, han har en stark relation till Israel. Vi kommer återkomma till det om en stund. Ja, precis, vi uppmärksammade ju det när vi uppmärksammade Israels jubileum här för några veckor sedan, att han var liksom en av personerna som gärna ställer sig bakom. Verkligen. Men jag fastnar ändå vid det här med samvetet som han pratade lite om och som faktiskt verkar vara en viktig faktor. Mm. Och liksom den lite så här filosofiska frågan, vad är samvetet egentligen? Jag är ju inte... Jag kan ju inte så mycket om det här. Jag är inte så... jag kan vara... Jag är ganska naiv i hela min livsfilosofi. Alltså i det... Jag har svårt att se mig själv utifrån. Jag vet knappt vem jag är, egentligen. För att det slår mig ofta när jag, till exempel i intervjuer eller... jag har gjort några så här tester. Då kan jag svara helt olika på frågor. Mm. Samma fråga en annan dag. Mm. Så jag vet inte vad jag tycker ofta. Men tänker du nu liksom vem du är som person eller liksom också... Vem är jag? Vilka värderingar har jag? Mm. Så vad står jag för? Vad avsker jag? Mm. Så det pendlar verkligen. Så apropå, men vi var inne på samvete ju. Mm. Så för mig handlar det bara om... mitt starkaste exempel på det är... Jag växte upp med mamma och pappa. Pappa var väldigt gammal. Han var 60 när jag föddes. Och... vad gäller mamma så har min bror har beskrivit en bok om henne, så där finns det historier. Jag ska inte prata så mycket om just det, men hela tiden så var mitt mål att
Jag skulle kunna dra när jag var 17 eller något. Jag skulle kunna flytta och så här, det här, nu skiter jag det här. Men jag visste också att den dagen de dör så kommer jag inte kunna leva med mig själv. Det visste jag hela tiden. Så att jag lovade mig själv, eller behövde inte lova mig själv, utan det gick automatiskt. Det var en självbevarelsedrift att alltid ställa upp och alltid åka dit. När pappa hade ramlat för natten så åkte jag dit. När jag bodde i stan, alltså jag åkte taxi, jag vet inte hur många gånger, för att bära upp honom och andra historier med mamma också. Och där jag kände ändå att sen när de dog, det låter som att jag väntade på att de dog, det gjorde jag inte, men när de sen var döda så kunde jag andas ut för att jag hade gjort mitt jobb. Och vilket jag är så otroligt glad för. Var det här liksom lite grann någonting som ändå definierade vem du är? Du var en person som liksom, det var en del av vem du är. Att liksom... Den delen satte sig. Den delen visste jag då. Det här är en och ganska stor del av mig, tror jag. Mm. Men sen resten, som sagt, det går fortfarande i vågor. Jag försökte lyssna på, eller jag lyssnade på dig, din och Gårdingers gamla podd. Ja, jag vet. Ja. Men när jag var ute och sprang igår. Ja. Då pratade du om när du blev tillsammans med Sandra, som är din... sambo, vad ska man säga. Och då berättade du att liksom ni hade så här gått igenom, det lät ändå som att ni hade gått igenom så här ganska mycket vilka ni var och vad ni stod för. Vi hade pratat igenom ganska mycket väldigt tidigt. Ja, själva grundviljan, alltså förutsättningarna för oss då. Okej, ja, precis. Ja. Nu är min glömska igen här. Och liksom hur ni ville ha det. Och då lät du i alla fall som en väldigt så här, då tänkte jag... Att du var en person som faktiskt visste vem du var. Det blir också en chans att återuppfinna sig själv ju. Och vara den man vill vara. Så var det verkligen. Så jag landade på många sätt. Jämfört med mitt förra liv. När man hamnar in i mönster och... vad ska man säga? Alltså beteenden som man inte trivs med hos sig själv. Så på det sättet. Där landade jag här med mycket vad gäller... Att vara snäll. Och att vara, för hon är väldigt snäll. Hon har lärt mig mycket. Just i den frågan att vara snäll mot varandra. Och, så där, jag har blivit en lugnare och mer harmonisk människa efter henne. Men jag är fortfarande inte färdig. Jag kan nog bli mycket ännu lugnare och ännu mer harmonisk. Men jag kan känna igen det här också. Att, just det här du säger att man slits emellan... Ena dagen så lyssnar man på den här som uttrycker den här åsikten, och nästa, på jobbet har vi haft till exempel om bönutrop väldigt mycket liksom, ja. och dagen har liksom varit profilerat väldigt mycket för det liksom. Så tycker man det låter bra, sen så hör man någon motsidan liksom, ja. och de som har blivit förföljda i muslimska länder, ja. Som kommer hit och ska behöva höra det igen liksom, och så liksom blir man lite så här pingpong emellan liksom. Hur gör du för att liksom navigera? Bygga med en bild. Ja, det där är svårt alltså. Det är så otroligt svårt att bilda sig. Man ska ju akta sig för att säga någonting innan man har den andra sidan, såklart. Och där är ett typiskt sånt exempel. Jag har några mer exempel på... det har utvecklats i Spanien, tror jag, en bordell för dockor. Alltså, män går dit och har sex med dockor. Då var tanken, min första tanke, att det var ju bra. För då slipper kvinnor prostituera sig, i alla fall där. Men sen då den andra tanken, alltså som man tänker då någon dag till eller pratar med någon, så ja, men det här, på den här bordellen har de också dockor av barn. Mm. Och då blir det någonting annat också. Och då börjar jag tänka på hela grejen. Okej, ska man då bejaka viljan att ha sex med någon på det här sättet och med barn? Det finns, förstår jag vad jag menar? Där, och då förändrades hela den. Så då kanske, nej, men då är det inte alls bra. Så det är livsfarligt det. Ja, det är superklur den här... så länge det inte skadar någon annan. Men liksom gör det i förlängningen ändå. Det liksom... Exakt, och ska man bejaka vilket skitbeteende som helst bara för att det är någon... Alltså jag tycker inte det, men... Ibland, jag är ju uppvuxen i kyrkan, i frikyrkan, och där i pingstkyrkan. Och där var ju allting väldigt tydligt liksom, vad som var rätt och fel. Så när det gäller väl mycket fick jag liksom med mig ett så här värderingspaket som jag kanske delvis har omvärderat, och vissa saker har jag lämnat och tänker annorlunda och så här. Samtidigt kan jag ibland tänka så här, ja, det var ju enklare när allt var väldigt enkelt. Mm. Alltså så. Känner du att du... Alltså, har du något form av så här värderingspaket i dig liksom, att så här antingen revoltera mot eller liksom, förstår du? Ja, jag förstår. Men det menar jag av uppväxten egentligen. Så. Jo, men det har jag nog. Inte lika tydliga som tror jag i pingstkyrkan.
Men i mycket. Men å andra sidan, jag har inte revolterat så mycket, för jag tycker jag håller med om det mesta. Så jag har inte gjort någon revolt mot det ännu. Nej. Man vet ju inte vad som händer. Det är det som är så märkligt, man förändras hela tiden. Var ska vi sluta det här? Jag vet inte. Nej. Jag tycker vi måste ställa frågan om du tror på Gud. Verkligen? Gör du det? Ja, ja, det gör jag. Det gör jag. Sen har jag också en sån här naiv gudsbild. Det finns till och med en sån lära typ. Alltså, jag har läst begreppet, men jag har formulerat det för mig själv. Jag tror... Du målar som läser teologi. Testa mig, try me. Jag vill inte säga naivistiska, liksom att det är sån här, någonting som man ska komma tillbaka till på sätt, första och andra naiviteten eller någonting. Ja, men just det. Vi får gå hem och googla det sen. Men, ja, fortsätt. Mm. Jag tror ju på det, eller tror på. Jag ser på min Gud, eller på Gud, alltså... Folk ska hålla på med min Gud. Eller, ja. Det där är intressant. Ja. Folk ska verkligen hålla på med min Gud. Ja, jag tror att Gud är någon som jag pratar med. Alltså till. Alltså en person. Alltså någon nästan alltså, åthållet. Att, som det var i barnbibeln. När jag var tecknat med vitt skägg och så. Mm. Det är den bilden har jag kvar. Och den lever jag fortfarande efter. Och den är... när jag gör aftonbön. Och det gör jag ganska ofta. Inte varje kväll, men ofta. Och då knäpper jag händerna lite snyggt. Då tänker jag, då ser jag den bilden av Gud. Så jag tror på Gud. Sen har jag en känsla av att det finns en familjetradition, eller på något sätt, av att den kommer bli mer... Gud kommer bli mer och mer närvarande i livet, i mitt liv. Tror jag. Det känns så. Men nu har jag... Varför känns det så? Nej, för jag tänker på det mer. Och sen så har alla andra i familjen. Min morfar blev ju otroligt kristen. Nej, men han var ju kristen hela tiden. Men han konverterade och blev mer och mer engagerad för att sprida Guds ord. Ja, det var det han gjorde. Det sa de till honom på hans begravning. Sven Stolpe var din morfar, va? Exakt, Sven Stolpe. Och då sa de att... Och så sa prästen att... Och Sven har gjort Guds namn känt. Och det var ju, så var det ju. Jag vet inte varför jag kom in på det. Men tänker du att du också behöver Gud i ditt liv på något sätt? Ja, jag har ju fått hjälp av Gud. Mm. Rent konkret tror jag, några gånger. I alla fall en gång när jag blev överkörd som barn. Det var inte bara folk säger att de blev överkörda. Jag blev överkörd på riktigt. En bil som backade över. Först bakdäcken, en sån här folkabuss, ni minns de här som hade... Ja, de här hippiebilarna. Det var ett bygge i trädgården. Backade först bakhuvudet över bröstet, under hjärtat men över in älvorna. Och sen framhjulet. Och det ska man ju inte överleva. Det ska man inte. Och min pappa kom fram när det hade skett. Och då jag var livlös då. Men så vaknade till och hade... Jag fick skrapsår och bröt ett nyckelben. Och ha lite... Ja. Men och då stod det också i artiklar, till och med i kvällstidningarna. Om miraklet i Skåne och sådär. Så då fick jag hjälp. Jag hoppas att det inte var den gången jag fick det. Förstår du vad jag menar? Jag vill ha den. Du menar lite som en livlina? Ja, jag hade den. Så du använt den? Just det, är som Vem vill bli miljonär? Ja, nu har du liksom sagt. Jag hoppas att den inte bränner nu, att jag kan få fler chanser. Men, kanske... Den är en stark story att bära med sig resten av livet faktiskt. Ja, verkligen. Och, så, och, precis. Och sen fick jag veta att han som körde över mig hade också kört ihjäl sin egen son. Och sen så finns det historier om vad som hände när jag för pappa ville då träffa den här byggaren efteråt. Slå honom, nej inte slå honom, jag skämtade, tvärtom. Han ville visa att allting gick bra, titta, här igen. Han lever. Och då hade jag första gången, nu börjar jag bli nästan rörd när jag pratar om det, sprungit fram mot honom och kramat honom. Wow, vilken grej, för man ser den här mannen framför sig. Ja, precis. Det var skönt för honom. Så att där var Gud med. Och sen tror jag jag tror att de rycker in då. Nej, men sen har det hänt när det är mer lite konkreta olyckor, alltså när det är nära att gå fel, fast det råkar gå rätt. Av någon anledning så får man någon puff bara åt sidan. Antingen fysiskt eller att man tänker en halv sekund till och struntar i att testa en drog till exempel, eller vad det nu kan vara. Det kan vara vad som helst som man är nära att göra och som man hade gjort om det inte var för att man får någon liten puff att skita i det där.
eller styr lite åt vänster eller något. Det är väldigt fint att du associerar det till Gud. Det är lätt hänt ändå att man liksom just där och då tänker man det, och sen så går man vidare och tänker att det där var nog bara en tillfällighet. Exakt. Att du ändå håller fast vid det. Ja, men det är härligt att veta också att när man behöver att man kan också öka sina chanser, inbillar mig mer med att be om att få hjälp. Mm. Ja, Gud. När det behövs. Och när man är orolig för något. Mm. Och det är nog skönt att ha någon att prata med som inte svarar. Alla ska svara så mycket hela tiden. Som bara räddar. Ja, precis. Men uppmuntrande att höra Kalle berätta om tro och Gud och sådär. När man följer honom på sociala medier så liksom lägger han upp väldigt mycket om sina två barn. Undrar, hur liksom är det där? Är det något han delar med barnen, tron? Vi pratar så mycket om Gud. Och min dotter Penny är 7 år. Och hon har... Alltså det är otroligt. Ni borde nästan träffa henne och prata om Gud. Alltså. Att prata det med barn. Det ska vi nästan göra. Ja, det är otroligt. Hon har en egen bild av Gud. Hon frågar mig mycket om det rent faktiska. Nu kan jag ju inte allt, men hon är väldigt mycket snöat in på Judas. Och Judas är hennes stora figur. Och det har jag slagit mig också. Att jag pratar med henne så är det ju så. Det är ju faktiskt han som var den... mest mänskliga. Exakt. Ja. Och sen den mest också... Ja, exakt, den mest mänskliga. Mm. Och som det mest relaterbara också för oss. För att det är svårt för oss att relatera till Jesus. Mm. För han var någonting annat. Medan Judas var som vi. Och där... hon frågar väldigt mycket om det. Om det dåliga samvetet, apropå det. Dåliga samvetet pratar vi också mycket om. Och hur han fick dåligt samvete och vad han valde att göra åt det dåliga samvetet. Ta livet av sig. Ja, exakt. Vad intressant, vi har ju pratat om det här barnen, just hur mycket man berättar för sina barn och så där, av liksom de här ganska grymma bibelhistorierna. Men vad kul, du kör liksom. Ja, men jämfört med dem så är Jocke och Jonna då kan de så, då kan de höra om riktiga, alltså riktiga filosofiska saker tycker jag, eller riktiga historier. Det är alltså, vi har inga problem att prata om krig och sånt och men det är intressant här. Jo, för då har hon också hon betraktar sig själv som att hon tror på Gud. Jag pratar mycket om Jesus, hur vilka de är, hur det förhåller sig rent fysiskt gentemot andemässigt. Så nu har de vad de att få ha en bild på Jesus över sängen för att få bort mardrömmar. Så har jag hittat den här riktigt supertacky, du vet vad, när jag verkligen är otroligt färgglada. Mm. Ett hjärta som strålar ut. Ah. Och sen har jag hittat det. Pappa hade alltid ett kors runt halsen. Och min mamma var katolik, så hon hade Sankt Kristoffer, var det? Resande helgon, tror jag. Jag har ofta haft Davidsstjärna som vi återkommer till. Ja, det måste vi komma till. och ett kors. Då har vi de här i ett halsband som hänger med Jesus över hennes säng. Så det är som ett litet altare. Jättefint, men det är inte en sån här som blinkar. Nej. Ingen sån här tacky. Eller jo, det är en tacky. Ja, precis. Inte, Hjälper det henne då mot mardrömmarna, tror du? Jag vet faktiskt inte. Vi har inte pratat om effekterna. Jag tror inte man ska göra det heller. Nej. För att då kanske man spräcker magin i det. Utan man ska nog se det. Och det gäller också i barn och fostran att... För det första då såklart ger dem valet att bilda sin egen tro. Mm. Men också lära dem att även om man tror så är det inte säkert att någonting händer. Att Gud verkligen hjälper till att få högsta poäng på provet och så. Mm. Men i deras värld så är det ju så. Men så där håller vi en ganska diffus, diffus gudsbild. Ibland kan jag bli så glad av att träffa människor som du. Som är så här Kalle Schulman, mediafigur som sitter här och pratar helt fritt om tro och Jesus. Ja, men det blir något tabu att prata ja, om. Ja, men för ibland känns det så här lättare för dig att göra det än för mig som kommer från liksom, ja, exakt. Förstår ja, för du vad jag menar? För det är också förutsägbart, ja. Eller så här, ja. Och sen det är kan lite jag... irriterande tycker jag, att det är så lätt. Ja, exakt. Och jag kan också så här, för jag kan ju vilja mina egna regler ju på något sätt. Precis. Också att jag kan... Ja, men jag kan alltså, ja,
men det finns inte ett helt paket. Nej, precis. Och jag kan göra saker som är väldigt icke-kristna också. Alltså, för det är alltid upp till mig själv ju. Men känner du så att du bara plockar russinen i kakan? Eller känner du också att du liksom någonstans förhåller dig till liksom... Ja, nej, men jag tror inte det. Nej, inte bara russinen i kakan, utan det gäller ju också. Det är ju en smalare väg. Alltså, om man nu ska vara konsekvent för sig själv. Det är bara för min egen skull. Så är det ju lättare att... att kunna skita i vissa regler eller i vissa etiska frågor. Alltså, om jag har ett företag så skulle jag lätt kunna lura kunder på extra pengar genom att jag... Men så finns det ändå den här i bakhuvudet. Det är dumt att säga att jag tänker på Gud när jag gör affärer, men jag tänker ändå på att jag inte har dåligt samvete där heller. När du kopplar samvete till Gud och liksom... Ja, men det gör jag. Jag tror att det är placerat i oss av en... Det finns... verkligen ingen naturlig, alltså en biologisk plats för dåligt samvete, utan där är det ju bäst om vi inte har det. Rätt evolutionärt så borde det verkligen vara... Den fittigaste överlever, brukar jag säga, vilket jag tycker är roligt. Men så är det ju, alltså den som är största svinet, det lönas ofta, tyvärr. Däremot så tror jag inte att det lönar sig på lång sikt i deras huvud. Alltså en sak som får mig att känna att du är så här super, super duper, nästan överkristen, det är ju det här Israel-kärleken. det är så kul med Kalle, där man har följt lite på håll, att du har liksom mycket av det här som våra läsare har liksom, de här det finns alltså det som Israel-vänner, det är liksom som en falang liksom, ja, som verkligen så här älskar Israel och sen så bara noterade vi det för några veckor sedan att Kalle Schulman, han är ju också en i gänget där, Israel-vänner liksom. Ja, precis. Ja. Det. Jag vet inte vad hur det kommer sig, men handen på hjärtat så är jag inte Israel-vän på grund av det bibliska där, utan faktiskt, utan det kulturella. Det är kärnan som finns där av allt. Och judarna framförallt. Deras lynne på något sätt. Samtidigt, att de är sådana överlevare eller vad är liksom... Ja, samtidigt är det lätt att bli, så här, vad ska man säga, positivt rasistisk. Alltså att man försöker säga att judar är på ett visst sätt. Det får man, men jag tycker man får säga det om det är bra saker. Och i den mån man kan säga det. Ja, men att det finns ett grund, en humor som är härlig, som jag tilltalas av. Ett mörker från historien. Och från, då inte från bara 70 års historia, utan, eller 80 år, utan också flera tusen år. Fångenskapen i Babel. Ja, allting, ja, precis. Mm. Och så finns det också en mentalitet som är stenhård i kombination med det här mjuka, blödiga, så finns det en stenhård mentalitet i att don't fuck with us. Mm. Som jag tycker är jäkligt härlig. Jag identifierar mig med mycket själv. Har du många kompisar som har judiskt påbrå, eller hur har det här börjat för dig? Det började med att min pappa jobbade mycket, han var också kristen. Min pappa hade en känsla för judarna och för judarnas sak. Först och främst i Sverige, men sen också judarnas rätt att existera i Israel. Eller han var väl redaktör många år för den här Menora, den här exakt. Judiska... Exakt, så han engagerade sig och jobbade ideellt för en judiska tidningar, precis, Menora. Och tog oss som barn dit, en åt gången. Vi åkte inte allihopa, för det hade blivit rörigt. Så han tog först min äldsta bror och sen mellanbror och sen mig, på en resa på tu man hand. Som inte då bara var någon strand i Lätt, utan där vi verkligen åkte till Jerusalem och de platserna. Också de kristna bibliska platserna. Ja, precis. Också. Men också de judiska. Och där sattes en grundkärlek. Och sen när jag blev lite äldre så åkte jag själv på kibbutz i Israel. Istället för värnplikt. Gjorde du värnplikt? Nej. Så gjorde jag det som istället för värnplikt. Men också, då gick jag också igenom den här frigörelsegrejen. Också i form av allt. Långt hemifrån, men också testar alla gränser. För vad man gör och inte. Man gjorde misstagen. Så, man sen, ja. Så jag formade min person ganska mycket där. Mm. Så det är Israel jag ska, och jag skulle vilja flytta dit. Men sen är det tufft, men jag har förstått att min kärlek till Israel, jag har också jobbat en del för det, alltså för i sociala medier för Israels rätt, för den är ju, de får mycket skit där ute som är ogrundad.
Jag tycker fortfarande det är lite förvånande och lite härligt med den här Israel-kärleken. Ja, men man är inte så van. Det är lite kul sådär. Ja, men framförallt kul med någon som vågar vara så liksom inte politiskt korrekt. Nej, men han kanske inte bryr sig om att passa in. Nej, men samtidigt så blir det samma sak där som att när du sa att du är kristen, att det blir svårare för dig och lättare för mig. Att jag kan ju, eftersom jag inte är jude, så kan jag ju gå på hur som helst. Just, du kommer in från ett annat håll. Liksom. Ja, exakt. Ja. Så jag kan ha Davids stjärna, fast jag då inte är jude. Men, vilket många judar inte vågar ha. Mm. Så då tycker jag, då går jag extra högt huvud. Och där, det blir bara, där går jag bara igång på att om de blir provocerade så är det godis för mig. Men det finns ingen liksom konflikträdsla hos dig eller så här, du är, gillar du konfrontationen eller tycker du att det kan vara jobbigt? Nej, det är både och alltså. Det är verkligen både och. Ibland kan man ätas upp av det. Som sagt, jag har en gammal Nokia-telefon nu, en 3110 som inte har några sociala medier. Så ibland när jag har varit inne i så här tjafs som i Israel eller vad det kan vara, så har jag ätits upp av iPhone. Mm. Och det gick inte till, alltså det gick åt för mycket tid till att hålla de här diskussionerna. Och samtidigt så jobbar du med mycket sånt, va? Med influencers och... Ja, fast där är jag oftast inte så politiskt. Där blir inte så... Jo, men jag menar så, ja. Jo, det gör jag. Jag tänkte att det måste vara svårt att hålla koll på om du bara har 3310 med Snake. Ja, och... Snake, alltså. Det är bra ändå. Jo, men jag har en iPad så när jag behöver det. Men det är sant, jag kan inte kliva av helt hållet, även om jag verkligen drömmer om att kliva av helt. Har du liksom ett sånt, man får känslan, det är väl också den klassiska bilden av bröderna Schulman, att de var dumma först och snälla nu, men det känns lite som att du jobbar lite på liksom någon slags lite djupare, du har det här. Och nu är du med i våran podd. Ja, exakt, också. Du har en nu, kristen podd. Nu är en ny, hur snäll kan man bli? Ja, exakt. Men också lite välgörenhet i Sydafrika och du har liksom mycket. Ja, men så är det. Det som det jag och brorsan gjorde, det syntes så extremt mycket. För det var också en tid då när det inte riktigt fanns. Så att det syntes väldigt mycket. Jag jobbade en del med välgörande saker då också. Men nu har jag tillåtit mig själv att ge mer tid. Jag tycker om att, ironiskt att säga det i en podcast, men jag tycker om att vara bakom mer och mer. Alltså att inte synas lika mycket. Så jag har dragit ner på liksom någon sorts närvaro. Men som sagt, att sitta och säga det i en podcast är ju patetiskt. Men nu handlar det ju om den här snällheten. Om du jobbar på att bli snällare egentligen, eller hur? Ja, exakt. Jobbar på... Ja, eller exakt. Ha en snällare aura, eller? Men grejen är att folk vill inte ha snällt heller. Så, och det märks väldigt tydligt. Att när, om jag skulle börja sprida godhetens gospel, då blir man totalt irrelevant för så många människor. För att de kan inte relatera till det och det är inte intressant. Och så där måste man försöka ändå ha någon sorts finger kvar i. Men det känns som något nästan kompensatoriskt, eller säger man, att du ändå har ett tänk liksom att få in lite var tionde inlägg eller liksom, att man liksom kan du känna det, att du har liksom ägnat många år åt lättsinne och vill på något sätt absolut. Jag mår bättre, och särskilt nu med, apropå för att nämnde Sandra tidigare om hur jag utvecklas som person, så där har jag verkligen kommit in i ett lugn i att jag måste inte hålla på tramsa så mycket, utan att det är härligt att våga gå in djupare i vissa ämnen, och att allting jag gör inte måste synas utåt, utan att jag kan faktiskt ha små heliga platser som ingen annan ser. Och jag googlar mer och mer den delen av mig själv. Sen tror jag inte att jag tycker det är kul att garva också. Så jag kommer inte bli munk. Du, den här känslan av närvaro som du har uppnått när du har bytt telefon, den störs ut. Det är någonting som är hopsar här i telefonen. Vi kan bara lägga där, sådär. Den där tål allt. Alltså, ja, Nokia. Ja. Ja, tiden har gått alldeles för snabbt när man pratar med dig. Så vi måste ställa några av våra standardfrågor. Vi har två. Det låter kul. Ja, den första är, ja, visst är det kul. Ja. Kul grepp. Ja. Men den här har du inte fått förut. Nej. Hur har du det med Gud idag? Med vår relation? Ja. Den är som... Gud, vilken svår fråga. Ja, du ser. Det kanske är ett uttjottat grepp. Men... Ja, exakt. Min relation med Gud är... Den är bra. Den är alltså som vi bor inte hos varandra. Men vi hörs ofta. Så kan man säga. Och vi ska ta en middag snart, så att vi har ett bra snack. Jag har inga bifar med Gud. Nej. Nej. Skönt.
själv. Ja. Har du någon sån här relation till kyrkan eller så här, liksom söks du till såna sammanhang? Ja, men jag har en väldigt nära vän som är präst som heter Fredrik Santell. Så jag betraktar som faktiskt, det kanske inte han gör, men jag betraktar honom som en av mina närmsta. Han har gjort alla mina events, säger man så, i kyrkan. Ja, du tänker, du vigslar dom på. Och, ja, precis. Jag tänkte så här, en bindefält eller? Ja, aha, ja precis. Nej, men jag har gjort begravningar och dop och, och så där är vi andra. Vixen. Förlåt. Och han och jag, vi träffas då och pratar. Och det ger mig väldigt mycket. Och han kan jag också lägga åt sidan. Det är inte så att han sitter med min kappa under våra snack. Och det är också det som gör det härligt att få en så mycket mer levande bild av kyrkan när man pratar med en person. För jag tycker kyrkan i stort har ju mycket. Alltså jag tycker att den inte är så toppen faktiskt. Så jag har till och med, trots att jag är kristen, gått ur kyrkan. Svenska kyrkan? Svenska kyrkan, med det. Ja. För jag tycker inte att kanske, det här kanske man inte får säga här. Jo, ja. Verkligen. Nej, jag tycker inte att jag är inkluderad på något enda sätt. Jag tycker att de blir politiska ärkebiskopar som går ut också apropå Israel. Jag tycker att med tanke på det vi betalar kyrkan, eller jag betalade i alla fall kyrkan, var när jag sen skulle döpa min son, så var jag ändå tvungen att hyra en kyrka för 3 000 och köpa en präst för att jag inte ville ha den som de servera. Så jag tycker att det finns en ogenerositet. Ja, ogenerositet och en politisk korrekthet som börjar bli bizarr i att vilja vara alla till lax. Men det är min känsla. Men det känns som du i så fall skulle trivas lite i frikyrkan. Liksom. Det har ju lite det här folkliga anslaget som ni... verkligen. Det har lite, där, lite mer det här hardcore liksom. Och Israel-vänskapen. Exakt. Nej, men jag växte upp nära Pingstkyrkan, alltså inte i Pingstkyrkan, men i en by där Pingstkyrkan var förkrossande stor. Vilken... I Buva var det, på västkusten. Jag känner de pingstvännerna också. Många svan. Familjen Börjesson. Ja, Börjesson var. Sex barn. Ja, ja, absolut. Det fanns många där. Svan var ett gäng också. Så att, och de var ju också härliga typer. Så det var också min... Det blev jag glad för att jag växte upp. Alltså att jag fick ingen negativ bild av just Pingstkyrkan, utan är ganska härlig. De var ganska, de gör ju bus också, kidsen där. Vilket du gjorde, det är bra tror jag för relationen med omvärlden. Nu är ju inte Svenska kyrkan här och försvarar sig, men vi, alltså, jag känner de kan att, väl skriva kan, något. Ja. Åh, så trött på dem. Ja. Jag tror vi måste ställa vår sista fråga, Daniel. Ja, men precis. Vi har ju ett grepp också att jag och du, gästen får önska en kristen sång eller psalm, och så framför jag och Malin den sen. Inte nu. Vi repar lite. Och förut brukar vi göra det, men nu kan vi känna att gästen kan ibland känna sig lite trängd när vi börjar sjunga. Ja, jag fattar. Det finns en härlig låt av Kiss som heter God gave rock and roll to you. Ja, den kan jag. Ja. Absolut. Den, kan ja, du ja. Den? Ja, du, ja, God gave rock and roll. Ja, exakt. Eller hur? Ja, den kör vi. Den det vill jag höra i färdigklipp från alltså. Ja. Vi kan köra med sminkning och allt. Exakt. Ja, men precis. Ja, men underbart. Tack Kalle för att du tog dig tid. Tack själv. Kul det var. Tack. Tack så mycket, Kalle Schulman. Det var oväntat trevligt tycker jag. Det var verkligen riktigt trevligt och vi hade kunnat fortsätta lite till. Men nu ska vi sjunga Kiss. Det var också lite oväntat, eller? Ja, men kul. Jag kunde inte den innan, men det var ju catchy. God give rock and roll to everyone. Fin gammal bit det här. Verkligen. Ja. För dig, Kalle. Och alla ni lyssnare, vi hörs igen om 2 veckor. Yep. God give. Nu kommer det. Rock and roll to you. Gave rock and roll to you. Gave rock and roll to everyone. God gave rock and roll.